älskar verkligen barn och det är helt fantastiskt att se alla dessa leenden här nere. Jag skulle önska att jag kunde lova alla de som är här en förändring. Sierra Leone är ett av Afrikas fattigaste länder och här finns omkring 300 000 barn som antingen är HIV-smittad eller som blivit ensamma sedan föräldrarna dött i AIDS. Lamin is an orphan. His both mother and father died of AIDS, and he's living with his grandmother and his 5 weeks old younger brother, who is also living with HIV. The grandmother is not able to provide the support to send Lamin to school, to provide a regular meal for Lamin and his younger brother, and also to provide the medical care that the younger brother needs to survive. My mama is sick, now they can't die, now he can't die. The Pekin, my mama been care Tumbu. That Tumbu they transfer it to the Pekin back, go then put a stamp, then say the Pekin care Tumbu. Nobody know the whole land. And me want no more they take care for her. Jag har precis fått en son och att sitta och se detta lilla barn där egentligen händer och fötter växer men ingenting annat i kroppen och den tycker också att titta på ögonen så verkar inte som att det finns pupiller riktigt som reagerar där heller så att det är skrämmande att se ett liv som är så långt ifrån egentligen att vara ett liv just nu. I'm looking for a place to start. You call what they sell. Go to bet your money. You know they bring money. What? May I get no more? The 5 block, 1,000, you have to buy something I eat. Warning signs. I want to go to school for make a make day. Make a can be the host for me. My granny, for my brother. Sabi, Tai? You try. Man får 75 öre för en påse här. Det räcker till en liten kopp ris. När den där nummer ut i mamma tror jag, det passar till mamma, hur är det så? När den saver den själv. Jag vet inte, jag blir sjuk. When we born, I'll be 59 all well. I'm building a room at the center. I'm at the center. I left for 10 minutes. Say, go to the house now, and let's end up and cancel for me. I'm not angry. I call last night, Mama. Mama, and then, well, Mama says, say, your mama, and I let body lay down so. I don't believe now if I got call, I know no before answer. Then I'm born this one as well. Something and die. Att se sin mamma dö och sen ha en bror som nu är väldigt sjuk och han själv inte har kunskap och medel att göra. För man märker att han vill liksom han vill fixa allting för sin mormor och sin brorsa. Och som 11-åring att ha sådana känslor och tankar. Alltså han tänker på hela dagarna på hur han ska kunna försörja sin familj. Och han är 11 år. Jag har nothing. Men by the moon, no normal for take care of me and my brother with him. Det är så himla lite som krävs här nere för att få ett liv att bli annorlunda. En krona, ett mål för ett litet barn. Inte ens en krona. Om man då kan ge 100 kronor i månaden och bli världsförälder så vad det skulle göra skillnad här nere.
Lamin ska bli inskriven på Happy Center. Och med det så ökar hans chanser att få börja skolan avsevärt. Hit kommer barn som är HIV-smittad. Men också barn som Lamin här, som är frisk. Men har föräldrar som har dött i AIDS. The purpose is to help mitigate the impact of HIV through psychosocial counseling, through educational support, through medical support, and in some cases through recreation. Han är väldigt glad, men han är också rätt så nervös första gången han är här. Also, the grandmother and the baby are connected to the Happy Center, where they get counseling, and also the baby milk that the child needs. Baby also access his antiretroviral drugs. Tänk dig, det öppnas en helt ny värld för honom här. We need a lot of money because the children in this country seem to be very much deprived of the basic necessities to their life. Så se till att du stöder UNICEF och blir världsförälder ikväll. It can save the future generation of this country.